Magdalena Graafs ord om silikon chockar följarna, ett kilo i hakan. Magdalena chockade sina följare när hon nyligen publicerade en bild där hon ser helt oigenkännlig ut. Ett kilo silikon från Turkiet, skriver hon på Instagram. Magdalena Graaf byter ofta frisyrer och hårfärger titt som tätt och på Instagram visar hon upp sina nya looks. På Kristallengalan kunde hon visa upp en helt ny frisyr då hon hade klippt av det blonda svallet. Magdalena dök upp i en fantastisk page ned till axlarna och till det hade hon klippt en lugg. Senare på sin blogg skrev hon att hon behövde en höstförändring. Magdalena Graafs nya bild chockar följarna. Men nyligen passade Magdalena på att skämta lite med sina följare och publicerade en bild där allt i hennes utseende såg förstorat ut. Jag föll för grupptrycket. Är vi nöjda nu? Äntligen fick jag tummen ur röven och blev en typisk naturlig kvinna i mängden, skrev hon till bilden. Magdalena Graafs skämtsamma kommentar, ett kilo silikon. Flera följare förstod att Magdalena hade använt ett filter på bilden och hyllade hennes ironiska humor. Wow, rätt lik Khloe Kardashian ändå, skrev en följare. Tack för att jag fick vakna upp med ett skratt, skrev en annan. Även om de flesta förstod att det var ett skämt så var det några som gick på Magdalenas filter på bilden. I kommentarsfältet fick hon frågor om hon åkt till Turkiet och opererat sig och vilken läkare hon hade använt sig av. Och Magdalena gav då en skämtsam kommentar tillbaka. Ett kilo silikon i hakan. Ramla framåt när jag går, skrev hon då. Hänt har sökt Magdalena för en kommentar.